Tobias Harding är forskare och har också varit projektledare för 3 utvärderingar om studieförbundens kulturprogram. Och den första frågan jag vill ställa är, vad är ett kulturprogram? Kan man säga så här att det är ett av studieförbundens rapporterings- och verksamhetsformer. Det är inte studiecirklar, det är inte annan studieförbundsverksamhet, utan det är enskilda framträdanden inför publik. Så det kan vara föreläsningar, det kan vara musikframträdanden, teaterföreställningar, utställningar. Det kan vara väldigt många saker. Men gemensamt är att det är framträdanden inför publik där studieförbunden är en av arrangörerna. De här 3 utvärderingarna då som du har projektlett på uppdrag av Folkbildningsrådet fokuserar på lokalsamhället, deltagarna och sen de medverkande. Vad har ni kunnat dra för slutsatser av de här utvärderingarna? Ja, en av de saker man kan notera är att de som deltar och också de som medverkar i kulturprogram är mera kulturaktiva än andra. De är också mera socialt aktiva, mera föreningsaktiva, mera politiskt aktiva. Det vill säga, kanske inte överraskande, men man kan se att det här är en del av tillvaron för mera aktiva människor. Det är svårt att säga vad som leder till vad, men det är ett av de sätt som folk är kulturellt, politiskt och socialt aktiva på. Samtidigt kan man se att de kulturformer som bedrivs i studieförbunden i den här formen är bredare än det som står till buds i till exempel offentliga kulturinstitutioner. Det ger mera utrymme för amatörkultur, för eget aktivt kulturutövande, för invandrarkultur, för nya kulturformer som live, för unga rockgrupper och så vidare. Det bedrivs också i stora delar av landet. En av de kommuner vi har tittat på till exempel är Storuman i Västerbottens inland. Där är avstånden ofta ganska stort till större offentliga kulturinstitutioner. Så det är en väldigt stor del av kulturutbudet. Och så är det i många små kommuner. Så det bidrar till att fler får tillgång till och möjlighet att delta i kulturlivet. Och bidrar därmed också till kulturvanor och socialt kapital. Samtidigt kan man också se att det spelar en viss roll också för professionella konstnärer. Ofta inte så att de huvudsakligen försörjer sig på det här. Men det ger tillfälle till fler framträdanden, inte minst för nya unga kulturutövare, professionella konstnärer. Så spelar det här en roll för att få tillfällen att framträda och få tillfällen att få publik, få använda sig av studieförbundens lokaler och kontaktnät och också de kontakter med föreningslivet som kan vara användbara i den fasen och som verkar spela en stor roll för många.